Det var en gång en liten pojke. Han föddes 3 sekunder efter sin stora syster. Så han föddes Ktirzhir. Och ingen visste om han skulle överleva. Men så la de honom bredvid hans syster. Och hans hjärta började slå snabbare. Dum. Wahed, nen, släk. Vad är ert mål här? Men vi vill ha jobb. Det här är inte ett jobb för vem som helst. Alltså. Men vi är redo att göra vad som helst. Hälsa själv dig hon!根本不同，对我来说，你跟他们一样。fattar inte riktigt så här. Du trodde inte att jag skulle få reda på det här, eller?